Hej, Peter här. Nu är det dags att ringa och rösta på årets album i Guldklaven 2017. Och vi hoppas ju naturligtvis att ni ringer och röstar på vårat album, rätt och slätt. Då blir vi jätteglada. Telefonnumret är 099 321 17. Och jag tar det en gång till. 099 321 17. Ring och rösta. Tack på förhand. Tjenare allihopa! Anders här från Lars Christers. Jag är oerhört stolt och glad och väldigt hedrad framförallt att ha blivit nominerad till årets musiker på Guldklaven i Malung. Otroligt kul. Det går faktiskt att rösta på mig om man vill det. Om man tycker att ja, men det känns bra. Då blir jag väldigt glad och numret är 099 321 15. Så 099 321 15. Det kostar 9,90 tror jag. Och 8,50 går till Radiohjälpen. Så det är fantastiskt. Ring så mycket ni orkar på er favorit. Ha det gott ute i stugorna så ses vi kanske i sommar. Du kan spela Buddy Holly, Elvis Presley och Jerry Lee. Spela vad du vill, men det måste gå att dansa till. Du kan spela Bird of Foxtrot, Lion Bounce eller Let It Be. Spela vad du vill, men det måste gå att dansa till. Men välkomna!